då, mor? Du var för något? Behöver jag säga det en gång till? Kanske ni ogillar det? Nej. Då så. Hur länge har ni känt varandra? 3 år. 3 år? Hon har haft fästman förut, eller hur? Det tror jag inte. Ni vet att min fästmö är en bra flicka. Det tvivlar jag inte på. När vill du att jag ska fria åt dig? Passar det om söndag? Jag ska ge henne de där örhängena av brons. De är mycket gamla. Och du ska köpa henne ett par genombrutna strumpor. Och åt dig själv ska du beställa 2 nya skjortor. Nej, 3 förresten. Och så ska du köpa dig ett par nya skor. Jag har ju bara dig. Och glöm inte att du ska glädja mig med 6 små barn. Åh, måtte det bli flickor. Ni kommer att tycka om min fästmö. Där ska du spara till din hustru. Du vet att de friar till min kusin. Vadå? Imorgon. Hans mor var visst inte så glad åt giftermålet. Det här kan ändå ha de rätt. Flickan är inte att leka med. Om att du har misstankar mot en anständig flicka. Men när han säger det, så är det ju för att han känner henne. Har du glömt att hon var hans fästmö i 3 år? Ja, men jag gick ifrån henne. Men ska du börja lipa nu igen? Låt bli det. Du kan komma ut nu. Jag vore så glad om du blev belåten med henne. Min son både har och kan. Min dotter lika så. Min son är en grannpojke. Han har inte känt någon kvinna. Hans heder är renare än ett lakan utlagt i solen. Vad ska jag då säga om min dotter? Hon bakar brödet 3 när morgonstjärnan är uppe. Pratar inte. Mild som ett lamm. Hon kan sy alla slags broderier. Ett rep kan hon bita av med tänderna. Hörde du en häst i natt? När då? Vid 3-tiden. Hur vet du det? För jag såg det. Han hade stannat vid ditt fönster. Vem var det? Leonardo. Lögn, lögn! Varför skulle han komma hit? Ja, men han kom! Tig! Förbannade tunga! Slå dig ner. Jag ska bara in och klä färdigt bruden. Bruden, ja, hon är förstås lycklig. Ja. Och brudgummen, har han redan varit här med buketten som ska fästas vid bröstet? Ja, det har han. Nej, men kom inte ut så där. Vad gör det? Varför frågar du om han har varit här med brudbuketten? Vad har du för tanke med det? Ingen alls. Vad skulle jag ha för tanke? Vem har jag varit för dig? Svara mig, tala ut och friska upp minnet. Ett par oxar och en usel hydda, det är så gott som ingenting. Där sitter taggen. Varför kommer du hit? För att se på ditt bröllop. Liksom jag såg på ditt. Ordnat av dig. Silvret som glänser så vackert kan spotta ibland. Lögn. Det är bäst jag tiger. För jag har hett blod och vill inte att bergen här omkring ska höra mina rop. Mina skulle ljudas.
fortsätta. Mor, och han lika så. Men nu är hon min sons hustru. Det kan inte vara hon. Tänk om hon har gått i damm. De anständiga, de rena går i vattnet. Den här aldrig. En gång har blodet stimmeslagit. Rit! Sätt efter dem! Jag har övergett en make och hans släktled genom tiden. Mitt i själva bröllopsdansen under det jag kronan var. Över dig ska straffet komma. Men jag vill att du blir skonad. Fly och lämna mig allena. Ingen slåss till ditt försvar. Med stål.
ögonen tränger fint in i det mörka köttet för att hejda sitt hot där skriken av fasa fälver snärjt i sin dunkla rot. Och detta är en kniv, en liten kniv som nära på ryms i handen. En fisk utan fjäll, utan flod. För på bestämda av mellan 2 och 3. Genom en sådan kniv på kraftiga mänska liga med gula läppar i sanden. Och den nära på ryms i handen. Men den tränger kallt mörka köttet för att hejda när skriket av fasa skälver snärjer.